Detta Bruno Massima, så ska vi sen gå över på turneringen 29, som är 50 meter bröstsnitt och 17 år äldre. Där har vi på bana 1, Louise Ebbesen-Gulby, 2 Lina Davidsson-Värnamo, 3 Elin Risto-Lönköping, 4 Maja Fredriksson, Ludvika, 5 Lina Torgelsson-Gulby, 6 Lina Kramar-Följe och 7 Sandra-Örebro. Och där har vi Lina mål på tiden 44.04.